Strand. Skott från Doktare som lyckas att sätta 1-2 för Hellqvist. Hellqvist med ett flipp mot Niklas Eriksson. Eriksson med skott. Bollen som hittar fram till Stjernström. Stjernström på rätt sida. Stjernström mot Sander och det är Stjernström. Sundberg med sig har han Hellqvist. Hellqvist med bra dragning. Som lyckas att hitta in bakom den bollen. Nu ska vi se Viktor Hjelm. Bra läge på Viktor Hjelm som rundar hela straffplan. Som fortsätter framåt, lägger bollen mot Röjne. Röjne med skott. Sander ner och plockar matchen. Det kanske bara brinner i knutarna. Ska vi se här, det är Stjernström som får ett lyft. Upp sig lite mer. Rustas gör det bra, ta sig in. Men lyckas inte. Kliver in, bryter den. Ensam mot Sander. Som tar sig igenom. Det är trångt man tar sig igenom. Kliver runt Sander. Och dessutom brytning från Doktare. Doktare som hittar ut där på högerkanten. Tidigare nu när man väl sätter igång. Rustas med ett lyft, går mot Hernander och en jätteräddning av Sander. Klubban nu så ska vi se först här vad som händer. Niklas Eriksson så lyckas få med sig den bollen. Ta sig runt Björk, lyfter som går emot Stjernström. Stjernström som är på rätt sida den här gången. Men Dahl som slår lång boll. Och Hugo Sundberg som inte lyckas få tag på den, men det är Brandt. Brandt som lyckas få tag på den. Och nu är det Viktor Hjelm på bollen. Viktor Hjelm med några bra dragningar. Hittar fram mot Sander och gör mål! Han ligger där uppe och snikar. Ternander med centralt. Ska vi se vad som kan hända. Det är Oskar Lundgren. Brandy.